Nu ska vi då presentera egentligen den här semiklassiska modellen för elektrodynamik. Men före vi ger det så ger vi ännu en jämförelse av det här tidigare som en upprepning och jämför hur Bloch-modellen avviker från Sommerfeld-modellen. Och det här är då den här tabellen. Ni ser det kanske inte så bra på den här videon, men ni kan gå tillbaka till anteckningarna och zooma in där om ni vill se den här engelska texten. Men bara för att säga grunddragena här. Så vad heter det? Så i Sommerfeld-modellen så är kvanttalet helt enkelt bara k, alltså vågtalet för vågfunktioner. Medan i Bloch-modellen så har vi dessutom utöver k har vi n, där n är indexet för energibandet vi befinner oss i. Och tidigare konstaterat så kan man ofta tala om S-band, T-band och så vidare. Kvanttalet i Sommerfeld-modellen är enkelt, det är bara k. Men sen i Bloch-modellen så är det NK och de går igenom alla vågtal i den primitiva cellen av reciproka rymden, och N kan ha alla heltalsvärden. Och energin som i Sommerfeld-modellen har det enkla uttrycket H²K²2m. För Bloch-modellen finns det ingen enkel explicit form. Men det enda man kan säga om energin i det allmänna fallet är att det är periodisk enligt det här Bloch-villkoren. Och hastigheten i sin tur, så det kan man skriva också i Bloch-modellen med en ekvation som i själva verket är matematisk nästan identisk med Sommerfeld-modellen 1 per H²² derivatan energi med avseende på k. Skillnaden är nu att energin har underindexet n. Det syns inte så bra, men det är där så där. Där underindexet n är då den här indexet för det här energibandet. Men nackdelen här är då det att vi vet inte energins uttryck i det allmänna fallet. Vågfunktionen i Sommerfeld-modellen då är det plana vågor, men i Bloch-modellen så är det då plana vågor gånger u, där u är den här funktionen som har gittretsperiodicitet. Och efter att jag har gjort med den här lilla repetitionen så presenterar vi de här rörelseekvationerna. Och nu härleder vi dem inte på något sätt rigoröst, det är mycket komplicerat. Men vi presenterar dem och ger sedan en motivation av den fysikaliska innebörden i de här ekvationerna. Så vad som man gör i den här semiklassiska modellen, man tänker sig att elektronerna är vågpaket som kan kollidera på något sätt antingen med fononer eller sen med orenheter i gittret. Varje vågpaket har en position, en plats och en vågvektor k. Och att den här bandstrukturen epsilon underindex n av k beskriver rörelsen mellan kollisionerna. Och den här vågvektorn k är då ett någon sorts medeltal över de här vågpaketets vågvektorerna. Och sen antar man att elektronerna alltid rör sig i samma energiband, det här energibandet n. Därför har man med det här underindexet n. Och här är då den här semiklassiska modellens rörelseekvationer. Och den första av de här att hastigheten i bandet n är 1 per h-sträck och dE per dK. Det hade vi just, det vill säga det här är nästan exakt samma ekvation som för Sommerfeld-modellen. Men den här andra ekvationen är sen inte så uppenbar, det är h-dk per dt, alltså ändringen i vågtalet med tiden. Så det är ett sånt här uttryck och det här om man tittar på den stund så inser ni att det här liknar ju Lorentzkraften. Det vill säga här har vi laddningen, här har vi elfältet, här har vi något 1 per c kommer från att det här är ICGS-enheten. Och här har vi V och H, där H är det här magnetfältet och V är hastigheten i det här, bandet. Det är hastigheten här är givetvis samma som hastigheten här och K är samma, det vill säga det här är då faktiskt bara avkopplade differentialekvationer.
Så där är det då rörelseekvationerna. Dessutom innehåller den här modellen, Bloch-modellen, att det viktigaste är det här att om elektroner har vågtal som avviker bara med k, där k är då en vektor i det här reciproka gittret, så är de identiska om de är samma energiband. Och distributionen av elektroner är fortfarande given av Fermi-distributionen, men att skillnaden nu är att energierna i den här Fermi-distributionen, den här termen här, så det ska nu räknas från bandstrukturen. Så de här tre ekvationerna i princip fullständigt beskriver den här semiklassiska ekvationerna på elektronrörelsematerial. Det här är inte någon exakt teori, utan det här är också en bara djupare approximationsnivå än de tidigare, och den kan inte användas alltid. Men att om ni vill veta vad de här restriktionerna är, så kan ni titta på i Ashcroft-Murmins bok kapitel 12 där det är beskrivet. Nu ska vi ännu motivera det här ekvationerna. Så den första ekvationen som sa, den var den i Sommerfeldmodellen, det är fråga om grupphastigheten av en våg. Det vill säga det är det omega per dk eller ett per h-streck d per dk. Där man då har använt energi och h-streck omega. Den senare ekvationen, alltså den här där vi hade dk per dt, alltså om vi tittar tillbaka så den här ekvationen här. Den här som sagt så inte riktigt lika uppenbart varifrån den kommer. Men för att förstå det så kan vi titta på en partikel i ett elfält där vi har E minus nabla phi, där phi är då en elektrisk potentialfunktion och Q är då laddningen. Så då är den elektriska energin Q phi. Då kan säga att energin i systemet när en elektron rör sig där bandet har den här formen energin som funktion av vågtalet K minus E phi av R av T. Men om vi har en elektron som rör sig där bandet så kan vi säga att så länge det inte kolliderar så bevaras ju energin rimligtvis. Och om man tar tidsderivaten av den här ekvationen så får man det här uttrycket här och sen vad heter det? Här har vi skrivit om dφ per dr som nabla phi. Och sen, nu om vi sen använder den första av de här rörelseekvationerna för att skriva om d epsilon per dk som blir då h-streck gånger v, så får vi det här uttrycket här. Det vill säga härifrån kommer den här hastigheten, det här är givetvis också hastigheten, så är det här uttrycket här. Det här är nu en förändring för vi har en två derivator här, men för att energin skulle bevaras i den här rörelsen så säger jag att den här måste vara noll, alltså för det är nu en förändring i energi, om energi bevaras så är förändringen i energi noll. Så då säger vi för att hastigheten uppenbart inte är noll så ska det här då vara noll. Det här leder då till ekvationen att h-dk per dt är lika med e nabla phi som är minus e gånger e för att nabla phi är ju bara elfältet. Och det här är då första delen av den där rörelseekvationen. Och den andra delen hade ju magnetfältet och då är det för att det här är Lorentzkraft så är det en naturlig extension att man sätter till Lorentzkraften till det här. Så där var då en kvalitativ eller semikvalitativ motivation till varför den här rörelseekvationen har fått den här formen. Så nu ska vi titta lite på vad får de här ekvationerna för följder. Den första följden är mycket viktig och det är det att fyllda energiband är icke-ledande. Det här borde inte komma som en nyhet för att vi handlar ju det här på tidigare på kursen, men då motiverade helt med elektronerna hoppa hit och dit in och ut ur bandet typ av argument, men nu kan vi motivera det mer rigoröst det här påståendet. Så okej, antalet elektroner i ett fyllt band har det här området, så om vi då tittar på ett område dr direkt tar rymden så kommer antalet elektroner vara dr dk per 4 pi kvadrat. Densiteten av elektroner i den sexdimensionella fasrymden som formas av platser och vågtal så det kommer då att vara 1 per 4 pi tredje.
Nu så tar vi till något som kallas Liouvilles teorem. Det här är ett allmänt centralt teorem i teoretisk fysik. Som säger att i en semiklassisk rymd, för den här semiklassiska rymden säger Liouvilles teorem att fasrymdsvolymen är konserverad av de här semiklassiska ekvationerna. Och man kan bevisa det här explicit, men det är också ganska så lätt att förstå om man tänker kvantmekaniskt. För att på grund av Paulis explosionsprincip är det omöjligt att öka på densiteten i ett fyllt band. För att om vi har ett fyllt band så är alla kvantmekaniska kvantalstillstånd är ju fyllda. Och man kan inte sätta till mera fermioner i ett fyllt tillstånd. Så det skulle leda till att börja ha samma tillstånd. Och för att transitioner mellan de här energibanden inte heller är möjliga när semiklasseskommunensen, så betyder det att densiteten i ett fyllt baltinläge inte heller kan sjunka. För det här räcker då till att förstå det här teoremet som säger att fasrymdsvolymen är konserverad, alltså bevarad i de här ekvationerna. Så det här säger att när vår densitet 1 per 4 pi tredje i en viss tid T0 så kommer den då att alla senare tider också. Nu vi tittar på strömmen i den här semiklassiska modellen. Så elektronströmmen, så det är minus laddningen gånger sen förändringen av hastigheterna. Och hastigheterna hade ju den här ekvationen uttrycka för det här. Vi ser där bara att man integrerar över hastigheter som är just strömmen. Sen, så det här är då elströmmen. Om man sen tittar energiflödströmmen så är det samma sak. Utom att vi vägar det här med energitermen. Det här uttrycket här. Så här har vi en energi, där har vi en annan energi. Som man inser att om man deriverar e kvadrat av k. Med avseende på k så kommer den 2 epsilon gånger inre derivaten epsilon framför hit. Därför blir det här är lika med det här. Och här integrerar man då över hela fyllda briljonzonen. Dit ju alla elektrontillstånd ska kunna flyttas som vi har konstaterat tidigare. Så då som de här integralerna är av typen att vi har en integrerad en primitiv cell över dx över derivatan av f av x. Och den här f av x så det är någon funktion som har samma periodicitet som det här Bravais-gittret. Och för att det här kommer ju då från Blochs teorem. Så då säger det att alla de här integralerna försvinner. I en dimension, alltså att man kan visa att alla sådana här dylika integraler försvinner. Och det här är inte enkelt att göra i tre dimensioner, men i en dimension kan man förstå det. För att om man har periodiska funktioner så det är typiskt sinus- eller kosinusfunktioner, eller på grund av Fourier-teorem så kan man ju alltid ge dem som en summa av sinus- eller kosinusfunktioner. Och det här betyder då det att om man integrerar över en period av en sinus- eller kosinusfunktion eller vilken som helst summa av sinus- och kosinusfunktioner så det är ju alltid summan är alltid noll för att sinus- och kosinus fluktuerar ju kring noll. Så det här enkla argumentet säger då att strömmen är noll och energiströmmen är noll. Och det här räcker till att visa att de här fyllda banden faktiskt inte påverkar ett materials elektriska eller värmeledningsegenskaper. Och det här sin tur implicerar då det som vi konstaterar tidigare att all ledning i metaller kommer från delvis fyllda band. Alltså eller all ledning inte bara i metaller utan material kommer från delvis fyllda energiband. Antingen sådana som har lite tomrum i sig eller som har bara lite elektroner i sig. Och det här är ju sin tur som vi redan konstaterat tidigare på kursen. Det här förklarar varför material med fyllda band är isolatorer, varför isolatorer är dåliga värmeredare för att elektroner inte kan leda värme i dem. Och sen också att varför den här fria elektronmodellen lyckas bra i det här antalet fria elektroner, antalet valenselektroner. Så att det är bara sådana energiband som innehåller valenselektroner som är delvis fyllda.
Nu ska vi som sista bit i det här kapitlet titta på Hall-effekten som vi behandlat tidigare givetvis. Och för att titta på det här så det här är inte en liknande ekvation som tidigare så vi skriver om den här rörelseekvationen där vi som hade en term H kryss D K per DT. Det vill säga vi har krystprodukterna H där då H är det här yttre fältet och det är enhetsvektor och kryss D K per DT. Det här så kan vi då skriva som med hjälp av den här, ja alltså egentligen det som vi gör här, vi tar H kryss både vänstra och högra ledet i ekvation 12, alltså den senare av den här rörelseekvationen. Så det är då vänstra ledet och det här är högra ledets energiterm och här har vi V kryss K kryss H-termen där. Där blir det en trippel, vektor trippel på det H kryss V kryss K, H. Och det här är ju sånt som man typiskt kan korva om med vektormultiplikationsregler på det som man får det i en ganska mycket enklare form så här. Nu om vi tar till en hjälpvektor R vinkelrätt som är R minus H enhetsvektor H enhetsvektor punkt R. Det här är då vektor som är vinkelrätt mot fältet H. Alltså man kan tänka sig att R:s komponent i planen vinkelrätt mot fältets H-riktning. Om man tänker tidsderivaterna av det här så tidsderivaterna av det här blir just det här parentesuttrycket här. Så då kan man skriva om den här ekvation 28, alltså det hela, den här ekvationen i den här formen så är då ganska mycket enklare. Där vi ser, vi har ju då introducerat det där. Det är vinkelrätt komponenten där. Om man integrerar det här från en tid 0 till en kortycklig tid t så får man att skillnaden mellan r-vinkelrätt i tiden vid 0 blir det här blir ett sånt här uttryck här. Så man får ett kryssproduktuttryck här där vi har en term E kryss H inne i det här och dessutom har man en tid här. Nå, den här första termen här så det är normal rörelse i ett magnetfält och det här motsvarar en cirkulär liknande eller egentligen en helikal bana, det vill säga om man rör sig i Z-riktning medeltal så visar det då att den här laddade partikeln gör en precessiv rörelse runt det här medeltalet eller en helikal rörelse egentligen som den går runt den här mittpunkten. Det är ett typiskt drag i plasmafysiken där partikeln rör sig i sådana här gyrokinetiska banor som det kallas. Och det här senare termen, det här elfältet i sig, så det här beskriver då elektronernas drift i ett yttre magnetfält. Yttre el- och magnetfält. Efter det här så kan man behandla Hall-effekten helt på samma sätt som i fria elektronmodellen, alltså den nitrodemodellen. Så vi säger då att elektronerna kolliderar vid något medelintervall tau och får någon hastighet. Och vi tittar på den här geometrin, då kan man räkna att hastigheten vinkar ut från fältet får ett sånt här uttryck här. Så i fyllda skal är den här rörelsen i magnetfältets riktning då faktiskt en sån här cirkulär eller helikal rörelse. Och ifall den här tidskonstanten tau är mycket större raten för cirkulärrörelsen och då kommer den första termen inte att vara betydande och då får man det här enkla rörelsen för den här Hallströmmen som vi hade den tidigare och här så får vi då den här Hallkoefficienten helt på samma sätt som förr. Skillnaden nu är att, vad heter det, att om vi har hålrörelse så får de här då, det positiva förtecknet här som vi också redan konstaterades tidigare.
Så den nyttan av den här semiklassiska rörelsen för behandling av Hall-effekten, så det är inte egentligen det här, för det här har vi redan kunnat komma fram till oss tidigare, men det är det att om man vill så kan man då också behandla den här tiden, vad som händer på korta tider som är jämföra med det här tidskonstanten. Tidskonstanten tau och ser att vi faktiskt har en cirkulär rörelse inne i det där materialet av de där elektronerna. Och som sagt tidigare så fördelen med allt det här är nu då också att nu kan vi ha en bra förståelse att varför vi har de där positiva Hall-koefficienterna. Det kommer då från Hall som är de här fyllda elektrontillstånden i övriga fyllda övre delen av energibandet. Men sen antar vi också att kan vi då också säga att, att varför det inte alltid stämmer, för vi måste då anta att elektronerna är fyllda skal eller hållning sådana tillstånd som leder till cirkulär rörelse. Och om det här inte stämmer så kan man inte lämna bort de där termerna och blir mycket mer komplicerade för de här fria elektronerna. Men nu går vi in på den här kursen desto djupare i ett ämne. Det är ett stort och komplicerat område, hela det här med Hall-effekten som ju har konstaterats och som ju sen har lett till ett antal Nobelpriserna har fått djupare och djupare förståelse för den här effekten. Så, det här var då ett relativt kort kapitel. Om ni är djupsinniga teoretiker och vill ha en mera teoretisk förståelse för det så får ni då tyvärr läsa mera än vad som var i det här. Det här gav i alla fall en introduktion till den här semiklassiska modellen för elektrondynamik. Ni vet att den existerar och om ni behöver räkna elektronspratsport så kan ni ta det här åtminstone som en liten startpunkt och sen fördjupa er först fast boken Ashcroft-Murmy och sen naturligtvis mera specifik och modernare litteratur över det hela.